Hejsan allihopa och välkomna till vårt webbinarium om hur ni kan boosta era resultat med hjälp av webbinarium. Jag heter Jenny och jobbar här på Lyti som Key Account Manager, så jag tar hand om våra kunder. Och med mig idag har jag... Ja, Erik Leren som är Customer Success på Univid. Jag ser en hel del webbinarier varje dag. Brinner mycket för det interaktiva formatet. Alltså hur kan man få en tvåvägskommunikation när man har webbinarier. Men även typ den mest erfarna användaren av Univid. Så att allt inom webbinarier och tekniska frågor. Det är bara att fråga. Hör av er helt enkelt. Perfekt! Vi tar nästan och kör igång. Så idag ska vi diskutera webbinar och se lite hur era kunder använder och vad kanske lite för tips och tricks du har att berätta om hur man lyckas i sina webbinar. Och finns det några frågor så får ni jättegärna sätta dem här i chatten och så tar vi dem sen på slutet och lite går igenom dem. Så fråga fritt ifall det finns någonting som ni undrar över. Men vi tar nästan och kör igång direkt. Och vi presenterar oss faktiskt redan. Ja, här var ju fina bilder på oss. Här var också bilderna. Men det presenterar vi redan. Så vi går vidare nästan då direkt till att vad är ett webbinarium? Det är den första frågan här då. Att, klarar du det? Ja men absolut. Det används ganska tvetydigt. Många olika namn. Streaming, webcast, webbinarie. Ibland kan det liksom innebära samma sak. Och vi på Univid har en liten definition som vi säger som är att ett webbinarie är då ett interaktivt online-event. Alltså det finns en förväntan på de som är med att man kan ställa fråga och kanske få svar på det, vara med i omröstningar och så. Medan kanske då andra typiska livesändningar eller tv-sändningar är liksom med att man bara tittar. Man förväntas inte delta aktivt då. Och det är ju då också att det är en talare eller panel som presenterar och engagerar en stor publik i det här webbinariet då, helt enkelt. Och lite positioneringar på vart ligger webbinarier i form av möten och sammankomster. Och då kan man säga att det är någonstans mitt emellan liksom en workshop och ett online-event. Det är lite mer människor. Vanligtvis är det liksom lite externt snarare än ett internt möte. Men det är liksom inte online-event man kanske har en hel dag. Utan det är lite mindre. Och det finns liksom en större acceptans för att det är lite mindre formellt. Det är fokus på innehållet och att man ska lära sig någonting. Så att man kan jobba enkelt med liksom headset och en datorkamera. Man kan också göra som vi har gjort här, ligga upp lite mer. Eller så kan man till och med sätta sig i en stor studio. Men den här stor studio är kanske vanligare i tv-sändningar och så. Så det finns en acceptans för att det är lite enklare helt enkelt. Fokus på innehåll kan man säga. Yes. Precis, så webbinar kan i princip vara lite vad som helst med fokus på innehåll. Definitivt, tvåvägskommunikation och ja. Precis. Yes. Och då så kommer vi faktiskt till frågan också då, nu när vi har gått igenom lite vad webbinar är. Sure. Att har du arrangerat webbinar någon tidigare eller har du kanske planer på att arrangera också webbinar? Så nu lanserar vi en poll här så ni får jättegärna gå in och svara lite om ni har arbetat med webbinar tidigare. Så ska vi se lite vad vi får för svar här. Kul att se det. Svaren kommer in här. Och det är ganska dominant. Jag ser det är många erfarna som har svarat här. Men nu kommer också de som är nya för webbinarier in här. Så att, alltså jättekul att se. Vi har ungefär en större majoritet som faktiskt hållit på med webbinarier tidigare. Vi har några nya. Hjärtligt välkomna till allihopa. Vi hoppas verkligen att alla kan ta med sig något härifrån idag. Jo men verkligen. Vad fint, tack för de svaren. Kul att många har arbetat och kul också då att ni kanske får lite inspiration att börja arbeta med webbinar ifall ni inte tidigare har gjort det. Då vandrar vi vidare till nästa fråga. Varför rekommenderar du att använda webbinar? Varför ska man göra det? Ja men precis, det är av flera olika anledningar. Det är ett väldigt bra sätt för att jobba med leadsgenerering. Så att man kan liksom skapa en ytterligare kontaktpunkt. Vanligtvis är det att man kanske kan ha långa säljcykler eller liksom, man behöver utbilda sin potentiella kund eller befintliga kunder om något. Så att det är väldigt värdefullt att dela med sig av det. Vissa saker kan ju vara svårt att bara intuitivt förstå själv eller så. Alltså det kan vara lätt att förstå saker, men att bemästra någonting kan ta flera år. Det är lätt att via då ett webbinar få ut den kunskapen på ett bra sätt. Det är också kostnadseffektivt. Egentligen så är det ju bara att man skickar ut en länk. Rent tekniskt då, man behöver liksom inte tänka på logistiken på samma sätt. Och så. Och varför inte bara be en kollega eller kanske säljavdelning så här, tror du att någon har värde av det här webbinariet vi har om 2 veckor? Dela med dig länken i mejlet. Jag såg Jenny, du hade ju en riktigt snygg sån i ditt mejl. Jag signade faktiskt upp på ett av Lytys webbinarier eller event som kommer. Så
det funkar faktiskt, det gör det verkligen. Och som slutkläm så är det här med lite mer analys och utvärdering också. Att det är ändå någon som vill investera sig 20-45 minuter att liksom titta på ett specifikt ämne. Så det ger en bra indikator på att man är nyfiken och intresserad på det man har att dela med sig av. Och då får man lättare att kunna fokusera på rätt lead och stänga till exempel fler affärer eller så helt enkelt. Så ja, det är lite varför man ska använda webbinarier idag. Mycket bra orsaker. Här finns mycket fint som man kan få till genom att ha också lite webbinar. Mm-hmm. Ni har ju arbetat mycket då med webbinar också ni på Univid, så hur kan företag dra nytta av att ha webbinar? Vi var lite inne på det kanske, men hur kan det växa deras business också? Just det, precis. Ja, det bottnar i det här att i B2B så har man typiskt mer komplexa produkter, långa säljcykler. Så att det finns liksom ett behov av att man utbildar, även förvaltar relationer som kan sträcka sig över flera år. Alltså det här förtroende är ju väldigt viktigt inom B2B fortfarande inom många segment och områden då. Och det är också att genom att ha flera kontaktpunkter så kan man få liksom bättre förutsättningar för konvertering då helt enkelt. Så att det är därför det är väldigt populärt att använda webbinarier. Så lite så helt enkelt. Ja, men precis. Vad fint. Tack för det. Och ni har ju mycket kunder då som sagt arbetar med webbinarier och så. Att hur använder era kunder det? Har du några exempel på det? Ja, precis. Tankeledarskap är ett väldigt populärt ämne. Så att det är ju vilket värde eller liksom, vilken kunskap kan andra företag få från ens webbinar. Så delar man med sig av det då. Och just det också att förstå när ens produkt eller tjänst är relevant för en. Vad för värde ger det? Vad för problem kan det lösa? Så det är liksom ett spår. Sen har vi också det här med konsolidering, att vi kanske har Pelle som kör 12 demos i veckan då, sådär. Men varför inte flippa formatet att man tar ett webbinariedemo, så att 12 demos blir en demo och sen så jobbar man med en liksom uppföljning, att man ringer upp kanske alla efteråt och bokar in lite liksom one-on-one-möten mer koncentrerat. Och då kanske det blir ett webbinar och 3 möten med 3 stängda affärer istället för 12 demos och fortfarande 3 stängda affärer. Så konsolidering helt enkelt då. Ja. Vad fint, och då är det också då att uppföljningen är viktigt här också då, att man fortsätter lite på det arbetet också efter webbinariet. Det som är också då, annat än uppföljningen, som är också viktigt är ju såklart att man engagerar sin publik under webbinariet för att det ska vara intressant. Och så som vi till exempel hade kanske vår poll här, så vad har du för tips på det? Att hur håller man sin publik intresserad och hur får man dem att aktivera sig? Jättebra fråga. Det här är lite svårt, för man ska liksom in och börja rucka i ett konventionellt format. Man är kanske van vid att presentera och ha deltagare i rummet. Det kanske är lite spontan kommunikation då. Typ som vi har en chatt här till exempel. Finns ju egentligen ingen barriär. Man kan ju skriva spontana reaktioner där eller en fråga liksom. Men ett bra sätt att komma igång med hur man aktiverar en deltagare är just med en frågelåda. Väldigt enkelt, man behöver göra följande, säga en mening och timeboxa. Vi har 5-10 minuter frågestund och så säger man: nu öppnar vi upp frågestunden, vänligen ställ frågor. Väldigt lätt sätt. Man kan i princip paketera om vilket anförande som helst man har haft. Men vill man gå upp lite så kan man också jobba med såna här call to action-knappar då. Så det är egentligen som en uppmaning, en länk som man kan klicka in på för ett nästa steg, till exempel boka möte. Och vi har ju en CTA-knapp här nere till exempel, och jag har också hört att Lyti kommer dela med sig om någon liten surprise, överraskning senare i webbinariet då. Och det är just det som är kul med CTA-knappen, att här behöver man ju få in det i webbinariet, antingen paketerat, alltså typ precis som jag gjorde nu, liksom, att man väver in och driver attention till en CTA, eller att man i slutet av webbinariet kanske sammanfattar och säger: förresten, boka möte med oss, nu öppnar vi frågestunden. Så att där får man börja rucka lite då och få in det. Och sen har vi ju slutklämmen som är just omröstningar, som är väldigt kraftfullt verktyg. För då kan man nästan liksom vända på det. Så här. Vi har 3 slides. Du kanske ska strunta i den där sista sliden, eller om du har 4 exempel, du kan ju fråga vilket exempel känns mest intressant. Så att där kan man liksom börja nästan ta bort innehåll, men även få det mer relevant, för att publiken kan komma med input. Vad känns mest relevant för mig som deltagare liksom?
Så ja, det är lite olika knep för hur man kan aktivera sin publik där, helt enkelt. Ja, men jättebra tips. Och just det här att inte bara envägs, att man bara lyssnar, utan att man får lite också aktivera sig själv och ha lite puls och annat. Så det blir ju intressant också och roligt att följa med på. Det är just där att få lite variation. Det är också jättebra. Så man ska inte underskatta den retoriska effekten också. Bra point. Definitivt. Mycket bra. Har du några framgångsfaktorer som du skulle säga att det är viktiga? Att vad är det viktigt att tänka på när man gör webbinar? Ja, definitivt. Den första är givetvis att planera, vara ute i god tid. Man ska liksom inte underskatta tiden det kan ta att samla en målgrupp. Speciellt om man ska kicka igång med webbinarier och kanske inte har en crowd som är van vid att så här, vi kör webbinarier 4 gånger eller 1 gång i månaden eller vad det kan vara. Liksom. Så ja, 4 veckor innan är ett så här bra hands-on tips. Och glöm inte heller att planera interaktiviteten. Det är så lätt att man planerar liksom kampanjen, vad man ska prata om, och sen interaktiviteten glöms bort. Och där är tips att när man har liksom benat ut, man kanske har alla slides färdiga, nästan kanske som man har klockat när man har kört, där om man då säger ja, men vi gör en liksom omröstning här mitt i eller liknande. Det kan vara ett väldigt bra sätt att få in interaktivitet. Och delar också med ett litet exempel här på ett spelschema som man ser i sliden här. Så det är också, om man tycker det är liksom, verkligen planera, så kan man ha som ett spelschema. Liksom, slide 4, lanserar jag en omröstning. Ja, så enkelt kan det vara. Tack för alla hjärtan för övrigt. Jättebra tips. Ja. Yes, och den andra är att involvera hela företaget. Det är så lätt hänt att man tänker så här, liksom, vi ska köra tankeledarskap, vi tar in vdn. Vi har bara en vd, så då kan vi bara göra ett webbinar per år. Liksom. Men det finns väldigt mycket liksom, kunskap. Det gäller bara att hitta det. Liksom, sälj, marknadsföring eller kanske liksom, produkt och så. Vad ser de? Liksom, 30% av kunder och leads ställer alltid den här frågan liksom, under första månaden de kommer i kontakt med oss. Kör ett webbinar på det. Liksom. Det behöver inte vara så komplicerat. Så var kreativ och försök hitta vilket innehåll som är bra för ens målgrupp. Liksom. Otroligt bra tips. Och ja, slutklämmen är ideal viewer persona. Då. Så att, det är lite det här med kort eller långt format. Alltså vad gillar man? Till exempel webbinarier inom juridik. Då kan man köra 1 timmas webbinarier ibland och det är liksom inga konstigheter. Medan i andra sammanhang så kan det bli ganska mastigt och då kanske man ska bara köra 20 minuter eller liknande. Då. Men det vi ser från en studie från HubSpot är att 30% av marketers som inte kör sådana kort videoformat, alltså tänk lite så här TikTok-upplägg, kommer göra det 2024. Och vårt hands-on tips när det kommer till webbinarier är att för att driva sign-ups till sitt webbinar så kanske man kan lägga ut en liten kort video på 30 sekunder i LinkedIn eller liknande då, helt enkelt. Jättebra tips. Att man ska vara lite aktiv också före själva webbinariet och lite då fundera kanske på att vara ens egna sån här målgrupp är, hur långt behöver det vara? Det behöver inte vara 1 timme, men det kan vara 1 timme ifall det behövs. Definitivt. Och ibland stycka upp webbinariet. Ja. Vi har för mycket kul att prata om. Precis. Vi har 2 webbinarier. Ja. Jättebra tips. Lysande. Så går vi ännu till en fråga då. Har du något topp 3 användningsområden som då går för webbinarium? Definitivt. Jag kommer att säga lead igen. Det är liksom genomgående tema, men det är för att det är det vanligaste liksom, use caset. Man jobbar verkligen i top of funnel, tidig kundresa och utbildar om behov som kan finnas och helt enkelt expertis så man förstår när är det dags att höra av sig. Eller, jag tycker lite är jätteduktiga på det här så att nu söker jag mer svar på mina frågor. Då går jag till lite liksom, till exempel. Typ så. Så har vi det här med utbildning också, eller genomgångar. Nyheter, kanske ändringar i produkten eller så. Eller bara liksom, så här, det här är best practice när man gör webbinarier eller liknande. Det behöver inte vara så komplicerat. Liksom. Och sen så den här tredje som är lite mer specifik. Men det är väl där man då konsoliderar demos och så. Ibland kan det funka, men ibland så har man ju en väldigt liksom, nära kundrelation. Och då kanske det inte riktigt funkar på samma sätt. Då. Eller man har resurserna och förutsättningar för att ha one-on-ones. Men jag skulle säga framgångsrika webbinararrangörer lyckas kombinera minst 2 av de här. Det är det vi ser i vår data. Ja, men precis. Så det är så här bra tumregel då, att har man 2 så lyckas man i alla fall. Definitivt. Bra. Då har man en etablerad webbinarstrategi precis. och har hittat alla bra grejer man har på företaget liksom för webbinarier.
Det låter bra. Mycket bra användningsområden och mycket bra tips här. Ja. Och nu ska vi köra igång också med lite så att vi ska få se då hur Univid också ser lite ut. Ja, precis. Så du ska få köra här då en liten demo. En liten demo. Hur det ser ut också då i själva produkten när man använder. Ja, men lysande. Univid. Ja, då ska vi se. Det är alltid spännande att se hur sådana här skärmdelningar och sånt lirar när man kör live. Men jag skickar igång här och så hoppas jag att vi kan se min skärm. Där, så. Precis, det är bra. Man ska skratta lite också och kul. Så att ja, i Univid så har man som en så här organisationssida där man har en samling på sina webbinarier idag. Så jag kan skapa upp ett nytt webbinar här. Lite Univid och så trycker jag på Create My Webinar. Och här har vi då en snygg brandad sektion så man kan jobba väldigt mycket med varumärkesanpassning. Så att det här är från ett webbinar som jag körde med min kollega Jonathan då. Så ja, vi har loggan här uppe till exempel i hörnet. Kan jobba med en fin splashbild. Jag hoppas ni noterar det att Olivia som är marketer här på Lite gjorde en riktigt krispig splashbild för det här webbinariet och så innan. Så att ja, det är kul, man kan jobba med mycket där då. Sen har vi då även de här reaktionerna som, ja, det har varit bra tempo. Tack för alla reaktioner här idag under det här webbinariet. Men det kan man till exempel jobba med en sån här check bara så här. Om ni hör eller ser oss, skicka en tummen upp. Bara den här tabben, det har hänt faktiskt att man råkar köra 5 minuter och micken är mutad och så liksom, oj då, just det. Så att det kan vara en bra liksom, safety. Men också bara så att du reagerar med tummen upp om ni hänger med eller så liksom. Ja, jättebra. Mikrofeedback helt enkelt. Sen har vi också en chatt, så här kan man ju då skriva liksom en fråga eller spontana reaktioner. Så det är också väldigt kul. Och ja, när man talar så här, jag ser att vi har fått in lite roliga frågor här och så kommentarer. Tack så mycket Lotta och Lisa. Och just att man belyser eller tar upp får webbinariet att kännas lite mer levande också då. Så det är ett tips hur man kan jobba med chatten utöver att ha den som en Q&A. Har man väldigt många deltagare, då rekommenderar vi att man inte har chatten igång. För att då, det kan vara svårt att moderera. Har man 100 inlägg liksom, så blir det stökigt. Det blir mycket, jo. Men då har vi också en frågelåda istället. Så då kan man slå på den här i vår vänstermeny. Och den syns bara mellan frågeställaren och arrangören då. Men det är ju jättebra. Det är väldigt bra, speciellt om man har liksom Anna och konkurrent AB, så kanske inte jätteroligt heller att man får lite hjärtattack där kanske. Lite så. Så att det är bra, då kan man hålla det lite mer reglerat då. Jo, jättebra tips. Lite så. Jo. Ja, och här tänkte jag faktiskt nu ställa liksom lite till er om ni vill se någonting mer. Så jag tänkte, Jenny, om du har möjlighet att gå in i omröstningar så ska vi skjuta ut en liten fråga helt enkelt. Så det är lite vad vi vill se mer här. Man kan antingen visa lite best practices inom liksom branding, hur man kan branda en session. Jag kan visa hur vi skapar de här pollsen som vi har precis lanserat. Eller om det känns som det har varit ganska mycket innehåll så kan vi också gå vidare i agendan. Eller visa lite styr, alltså hur går man live i Univid liksom så här. Ska vi se, det börjar ramla in lite röstningar. Det som ser ut att vi har mest på är visa gärna Univid-studion hur man går live. Ja, men vad kul, vad roligt. Och jag ser faktum är ingen har känt att det här varit för mastigt, så alla ville se någonting mer. Alla ville se någonting mer, det var positivt. Kul, tack. Ibland känns det, jag tenderar att kunna rabbla på ganska mycket. Det blir väldigt matigt. Det är viktiga ämne, det här är väldigt intressant, så du får gärna prata på mera. Lysande, vad kul. Ja, men så då ser vi här att jag har startat Univid-studion. Och här kan man välja delvis kameraenhet och mikrofon så att man kan göra det i lugn och ro. Sen så hoppar man in här i studion. Jag kan välja att göra skärmdelning eller dela slides och sådär som vi har gjort här idag. Och vi jobbar även med lite olika layoutlägen kan man göra så att om man vill ha lite mer fokus på sin slide så kan man vara som svävande bubblor. Det går också att lägga fullt fokus på liksom bara presentation sådär då. Och det är inte svårare än så att man trycker go live här sen så kommer man dyka upp.
Och inspelningen startar också automatiskt. Så att man behöver aldrig göra den tabben. Det kan ju vara väldigt stressigt innan man går live och så då. Jo, det är lätt hänt. Väldigt lätt hänt. Att man glömmer det och kommer på det i mitten av någonting. Så det är jättebra att det börjar automatiskt. Precis. Så ja, då är man live och sen när man känner sig klar och färdig så säger man liksom, ja, nu ska vi inte säga det ordet för då kanske folk tror att vi är klara, men man kan avsluta sändningen här i alla fall. Och då går det bra att stanna kvar inne i det här rummet sen också, ha lite eftersnack och sådär. Och när man känner sig taggad på att få lite statistik och data så kan man avsluta webbinariet sen och även skicka ett uppföljningsmail och sådär från Univid om man vill. Så att det är lite plug and play, lite så helt enkelt. Ja, men det låter jättebra. Och så man får lite vad man behöver och så får man egen bakgrund då. Och enkelt att gå live. Behöver bara trycka go live och så är man där. Yes. Har färdig inspelning. Precis. Perfekt. Yes. Var det någonting annat du ville visa där ännu eller ska vi? Ja, jag tänker man kan ju faktiskt visa lite statistik också när man ändå håller på. Det brukar vara viktigt. Så jag tänker mig, jag har preppat en slide så att vi är lite på dubbelskärm här nu. Eller så kan jag faktiskt göra så att jag kan ju avsluta min skärmdelning här nu. För att ja, vi är klara med den. Yes, så att säga. då hoppar så, vi tillbaka här ännu i yes, skärmen så hoppar vi lite vidare. Ja, precis. Exakt. Ja, vi kan ju egentligen öppna upp till kanske frågestund och så, tänker jag. Vi gör den! Ja, precis. Det är som sagt, de här andra grejerna vi liksom frågar om ni ville se och så, det är verkligen bara att höra av er eller boka ett möte eller så visar vi jättegärna mer. Jo, verkligen. Tusen tack för demon. Vi tar nästan och tittar lite vad det har kommit för frågor, för jag ser här att det har kommit ett och annat om det i chatten. Här är då en reflektion från Lotta om det finns det inte risk att man skickar iväg en deltagare till ett annat ställe, en annan kanal, när man använder call to action-knappar. Hur tänker ni kring detta? Utmärkt fråga, och det är här man kan välja vilken strategi man ska köra med. Är det väldigt viktigt innehåll som man verkligen inte får missa, då rekommenderar vi att man tar call to action i slutet eller till och med skickar den i ett mejl i efterhand. Men det beror lite på vad är målsättningen. Om det är kanske lite mer demo och liksom säljorienterat webbinar, då säljaren är så här, tryck bara på knappen. Liksom. Så att, men det är jättebra poäng. Det handlar om format och vad den viktigaste målsättningen är. Liksom. Men precis, det var ett bra svar. Ska vi titta här också vad Lisa frågar. Vi har bara använt Q&A för att användare kan vara anonyma där. När vi hade webbinarier via Teams fick vi nämligen inga frågor, mycket på grund av blyghet. Men chatt är ju trevligt då man ser att det finns andra också på plats och kanske då vågar skriva någonting. Har du några tankar kring det? Absolut. Vi på Univid tycker att det är roligt när det blir lite så här spontan input, liksom spontana reaktioner. Vi tror att som deltagare är det roligare att få lite känslan av att man inte sitter själv och kollar på skärmen. Men det finns ju liksom formella sändningar och då det liksom är, vad ska man säga, alltså det kan ju vara väldigt specifika frågor också, typ så här, hej, jag har den här tekniska frågan för att jag är kund till er. Och då kanske det är lättare att ställa det i en Q&A. Så att återigen, format, vad som funkar för ens publik. Men ja, vi på Univid tror mycket på att det ska hända saker. Liksom. Ja, men precis. Men jättebra med olika alternativ så att man kan välja det som passar en själv bäst för det. Sen hade vi ännu fråga om att går det att lösenordsskydda länken som skickas ut för åtkomst till webbinariet? Jättebra fråga. I nuläget så har Univid inte den funktionen. Det är ju en personlig länk med en registreringsvägg. Man kan ha den inställningen på Univid. Så att det går att i alla fall ha tracking på alla som har varit inne. Men lösenordsskyddat sådär har vi inte i nuläget. Ja, men precis. Bra att veta. Sen frågar Linn här också att kan vi få se alla funktioner som man kan nyttja för sitt webbinarie. Vi kan säkert titta på dem, vi har inte så mycket tid idag, men vi tittar gärna på dem alla sen i ett senare skede, så tittar vi gärna tillsammans att vad för alla funktioner det finns. För det finns en del
Ja, funktioner. precis. Webbinarier är ju liksom väldigt mycket mer än bara livesändningen. Så det är ju som ett projekt. Så att, det kan vara väldigt mycket och det finns mycket att visa, det kan vara mycket att ta in. Så att, tack så mycket för frågan, Linn. Jo, jättebra fråga. Sen hade vi ännu här då om det går att livesända mot andra plattformar, till exempel YouTube eller LinkedIn. Jättebra fråga. Det går faktiskt att skicka ut en så kallad RTMP-sändning till exempel ut till LinkedIn Live Events tror jag. Senaste versionen heter där. De byter namn hela tiden. Ja. Men så att ja, det går faktiskt. Så då kan man använda Univid-studion men sända ut det då på LinkedIn. YouTube kan jag inte ta gift på, men jag tror att det funkar också. Kan återkoppla där med. Vi återkopplar med den, så vet vi ett bättre svar. Yes. Sen frågar Victoria att hur blir efterproduktionen, det vill säga inspelningen efteråt? Ser den helt ut som livesändningen eller hur ser det ut? Jättebra fråga och det stämmer. Så att om jag till exempel nu ändrar lite här på den här bubblorna nu så att vår kamerabubbla blev större, då hakar det på i inspelningen. Och det är även vår spärsbild som vi har här uppe. Vi har inte en svart bakgrund här. Den hänger också med i inspelningen. Så att man kan, det finns lite produktionsbonusar man får i inspelningen. Ja, men vad snyggt. Då får man välja lite sen hur det ska se ut då. Så. Men allting får man med, vad bra. Sen frågar Kaj nu här om vi kan se hur integrationen mot Lyti fungerar i praktiken. Och den kan jag svara på. Det kommer att komma. Integrationen är tyvärr inte riktigt ännu klar. Så det kommer här om några veckor att komma så att ni kan också få en demo på den. Så ni får återkomma, eller vi får återkomma. Jag ska säga här på slutet också hur ni sen får första inblick på hur det ser ut i Lyti så att ni också får direkt den infon. Så det kommer att återkommas till riktigt snart. Jag är också lika taggad. Man väntar. Ja, verkligen. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Nej, det är precis så som det är. Sen har vi ännu en fråga här av Martin. Kan webbinariets talare sitta på olika platser? Definitivt. Det är en jättebra fråga också för att vi ser att man kör vanligtvis två olika strategier i sin webbinar. Alltså antingen som vi gjorde idag här, att vi samlas på en och samma plats. Det som är skönt när man har det är att då kan man liksom ha samma teknikutrustning. Så att då kan man fokusera på att verkligen presentera och man har kontroll på. Teknikstrul är redan upptäckta och lösta. Men att jobba distribuerat är ju väldigt bra också och jag skulle säga att det är en 50-50 nästan hur man väljer där. Så att det är bara att välja och vraka helt enkelt. En styrka med distribuerat det är ju att man kan delvis kan det vara skönt kanske att gå in lite i sig själv och vanligtvis är det fler datorskärmar med så det är lättare att se anteckningar och lite sådana där grejer till exempel. Så att det finns fördelar och nackdelar. Ja, precis. Men teknikstrulet det kan bli vanligare när man sitter på flera datorer. Men med erfarenhet och med liksom en bra practice så ska inte det vara någon konstigheter heller. Nej. Vi har till exempel på Lyti gjort både och att vi har varit så här så som vi är nu, men vi har också haft dem på olika, att vi har haft på olika platser och det här fungerar riktigt också jättebra. Så bra att höra att båda funkar lika bra. Bra att köra både och. Ja, så är det. Så hittar man också den rätta för sig själv. Och det var de frågorna vi hade. Om det kommer ännu någonting så får ni jättegärna sätta dem i chatten. Men vi ska titta här då ännu. För lite det jag pratade om här då att integrationen med Univid och Lyti så håller på att arbetas på då den är riktigt snart klar. Och vi har en sån här pre-order som ni alla kommer att få en länk till nu också efter det här webbinariet. Ni kanske redan har signat upp på den, men om ni inte har gjort det så gör gärna det och visa ert intresse för Univid i Lyti och då så får ni gratis, ifall ni signar upp för det 30 april så får ni första månaden gratis använda produkten när den är klar. Så signa gärna upp på den när ni får den länken. Ja, vad lysande. Yes! Då tackar vi så mycket för att ni alla kom med idag och hoppas att ni riktigt säkert lärde er någonting nytt. Ja, det är min förhoppning med. Jag vill också tacka Victoria så mycket som skrev i chatten och tack Contek också och tack alla som har varit inne här och lyssnat. Och stort tack Lyti för att jag fick möjligheten här att dela med mig om ett ämne jag tycker är typ superkul. Jo men verkligen, stort tack själv. Och kommer det några som helst frågor nu efter det här så får ni jättegärna kontakta mig på jenny.ahogas@lyti.com eller svara sen på det mejl som kommer att komma efter det här webbinariet. Så diskuterar vi jättegärna mer om Univid och Lyti-integrationen och om Univid också. Om det finns flera frågor så ställ gärna dem. Tack så mycket, ha det fint!